Ja, hela veckan har vi pratat om fästingar och inte minst om sjukdomar som fästingar bär med sig. Och En del mycket allvarliga sjukdomar. Nu kommer värmen i stora delar av landet och då kommer det explodera med fästingar. Och man kan ju skydda sig, och inte minst viktigt är det att skydda sig mot den fästingsjukdom som heter TBE, som alltså är en virussjukdom. Vi ska få höra Annas pappa eh, Johan som Johan eh, Krets, som berättar om vad som hände Anna. Hon var en vanlig 11-åring som badade och lekte. och Några dagar senare så drabbades hon oerhört hårt. Anna kan röra på huvudet med ansträngning. Mm. Hon kan svara ja och nej genom höger ja, mm. vänster nej. Hon har en viss rörelseförmåga i eh, framförallt i vänstra armen, men kan inte styra den riktigt och använda den. så att det är en begränsad att Du får vi berätta här, för det här är ju bilder så som ni lever idag och hur ert liv har blivit med Anna. och ni är alltså beroende av hjälp dygnet runt. Du läser där, ser det ut som. Ja, vi läser mycket. Mm -hmm. Anna har alltid älskat böcker och äventyr, och vi läser men hon är beroende av hjälp? och assistans? Ja, hon har ju assistans dygnet runt. och Ett antal timmar har hon dubbel assistans. Då. Mm. Ja, Otroligt hur man kan bli... Det är ett ovanligt fall, men det är TB alltså helt enkelt. helt Och ja. Hjärnan är skadad. Det är ju mycket tragiskt fall. och... Som tur var är det ju inte särskilt vanligt i alla fall i vårt land. Men nu ska vi försöka sammanfatta och knyta ihop den här veckan. TB ökar, det ser man hela tiden. Ja, vi, vi har ju sett under de senaste decennierna när TB har varit en anmälningspliktig sjukdom. Där då De tb fall som registreras runt om i landet de kommer då att registreras hos Folkhälsomyndigheten så att vi har ett bra register över alla som har blivit smittade. Mm. Och det har ju ökat, så att nu hade vi runt 300 fall under senaste året. Och det finns ingenting man kan göra när det väl har börjat? Det finns ju inte någon bot, men Nej. däremot så finns det möjligheter att ge stödjande behandling. Så symtomlindring ja. och man arbetar väldigt mycket inom forskning kring att försöka ta fram antivirala medel som ska underlätta för vårt immunförsvar att bemästra tb infektion mm, Så att man självläker, det är förhoppningen? Ja, det är ju det som man hoppas på, att vårt immunförsvar ska kunna klara av att hjälpa till att bemästra de är svåra du är professor och forskare på fästingar och vid Linköping, Linköpings universitet. Ja. Tycker du om fästingar? Jag tycker fästingar är väldigt spännande att forska på. Det är ett fascinerande djur. Och framför allt du ser lite upplevad ut. när om dem. Ja, men fästingarna är ju väldigt <laughs> intressanta. Man känner ju till att fästingar har funnits förhållandevis oförändrade i många många miljoner år. Vi har till exempel fossilfynd i bärnsten. och det är ju väldigt spännande. Man kan känna igen våra fästingar i bärnsten. Det tänker man sig inte. Och det kan ju vara 70, 80, kanske 100 miljoner år tillbaka i tiden. Men du, till vilken nytta? Det verkar ju som att ju allting har en funktion i naturen, men vilken nytta har fästingar? Det har spekulerats väldigt mycket kring det, men man har inte hittat någon specifik funktion som fästingen har, ingen viss roll som de spelar. Men däremot eh, vi vet ju det att de finns kvar, de är väldigt smarta kan man säga. Och Många av de här bakterierna, virusarna, parasiterna som fästingen kan sprida, de är också väldigt smarta. Så att, eh, Det gäller ju för oss att på olika sätt försöka överlista både fästingen och sen om vi väl blir smittade utav då, eh, bakterier eller parasit, borrelia. till exempel mm. borrelia att vi då på något vis lyckas hitta var de här bakterierna, borrelia bakterien, tar vägen. För att det, man kan ju säga att den leker lite gömma med oss. Mm. Den försöker undkomma vårt immunförsvar den försöker att överlista oss. på olika sätt. Och jag har hört att den ligger och vilar kan göra så länge man äter antibiotika till exempel och man har svår borrelia. Och så slutar man och så plupp, så kommer den ut igen. Eh, man då kan, talar jag om bakterier. Ja, man, man, man kan ju se borrelia-infektioner. Eh, man behandlar med antibiotika. Vi, vi har sett då när eh, eh, symptomen försvinner. och sen så att säga då, När då kommer tillbaka efter en avslutad kur, då är det... Bland annat att en annan effekt som då vissa antibiotika har är att de dämpar inflammation. Mm. Så att ofta är det så att Borrelia, bakterien den sätter igång den triggar att vi får en inflammatorisk process som gör att vi får de kraftiga symptomen, den kraftiga reaktionen. Mm. Och när vi då Slutar att ta antibiotika, då kommer det här eh, symptomen tillbaka. Men med det är inte sagt att vi verkligen har kvar några levande bakterier. Men, men du, det här märkliga djuret... Alltså att det är ju ett djur som... nu har jag lärt mig under veckan att det blir ofta blir smittat av en råtta eller en sork. Eller ja. någonting. Och sen hoppar den på ett värddjur, som kan vara ett rådjur. Ja. Och rådjuren blir allt fler och går allt längre in i våra mm. villaområden. Vi hörde exempel på att man till och med planterar en hjortar och rådjur för att mm. de är så vackra. Men där kan det vara flera tusen på ett djur. Ja. Eh, nu, nu alltså fästningar med. Ja. Nu, nu, nu ska man ju skilja här på eh, värddjur som hjälper till då att sprida fästingen. Och sen har vi andra djur då som är viktiga att sprida borreliabakterier. Det, de det, det, det är inte i alla fall vuxna rådjur. För där har man ju kunnat se att vuxna rådjur, då, om de har fästingar på sig då kommer de fästingarna att få mindre och mindre Borrelia bakterier ju längre tid som fästingen har suttit och sugit blod. Och Det här har vi också sett i studier. Så att På något vis verkar det som man skulle kunna säga att rådjuret renar fästingen från borrelia. Men däremot så hjälper ju rådjuren till på ett sätt att sprida fästingar. Mm. Om man ser att de sprider sig allt längre norrut, vilket är rådjuren också som går längre norrut. Ja, vi får ju så att säga fästingar i en allt större och större del av Sverige. Nu har vi ju fästingar i nästan hela Sverige. Det är vissa delar i fjällvärlden, inre Norrland, där vi inte har fästingar. Där är vi mygg istället, men det är inte lika farligt. Som tur är, myggen i vårt land, de sprider inte så många olika otrevliga eh, smittor. Ja, det är ett oerhört, på, jag kan hålla med dig om att det är ett fascinerande djur som sprider oerhört farliga sjukdomar. Du, du har med dig två koppar här. Du är verkligen fascinerad av de här. Eh... Ja, vi, vi, eh, vi, vi har ett, ett stort eh, EU-projekt i mm. nordiska länder som heter Scantic Innovation. Och I det här projektet ser vi över 100 personer, Sverige, Norge och Danmark, som som jobbar med fästingburna infektioner. Och eh, Det är en rad olika utmaningar som vi eh, försöker att ta oss an här. Och En viktig sak här, det är ju just att, eh, att öka kunskapen och medvetenheten om fästingburna infektioner och eh, få ett bra, eh, en bra koppling, en bra relation och, eh, mellan då eh, Folket som bor här i, i vårt område, och sjukvården, främst primärvården och laboratorierna, till exempel. De, de, de kliniska mikrobiella laboratorierna som gör mycket av analyserna. Tack, så mycket Per-Erik Lindgren. Man ska göra är att vaccinera sig mot TB och sen klä sig så att man inte får de här djuren på sig. Och man ska Klippa gräset. Och man ska inspektera sig. Och framför allt Passa på att njuta av den härliga årstiden. som ligger framför oss. Vi är medvetna om att det finns fästingar, men vi ska tänka på det att det är en väldigt liten risk att drabbas av en infektion även om du blir biten av en fästing. Okay. Vi har en studie sett att det är mindre än 2 av alla fästingbett relaterar i en infektion. Så det var att det... Alltså Bra att sluta lite positivt, för nu kommer ju värmen. Verkligen. Ja, vi, vi ska njuta <laughs> av den härliga våren. Tack ska du ha, Per-Erik Lindgren. Tack.